Jag fortsatte då igen här på julaftonsmorgon när de badande. Det känns ju bra nu. Sen när de torkar och ser ut och gillar det här när de här lite tjocka ytorna som svallar liksom, det här gula som svallvågor. Säger som här till exempel. Sen när det torkar kanske det sjunker ihop. Förstås. Sen har jag ändrat färgstrycket eller vad man ska säga. Ser rätt häftigt ut nu. Behåller det här skära på flickan. Och förstärkt det kan man säga. Kommer tillbaka till det. Kommer tillbaka till hur jag haft det förut. Då. Ska tända för att se vad det blir för skillnad. Ja, jag tycker i alla fall det blir rätt häftigt.